Tyngd där du gör alltså. Härligt. Alla spänner uppe. Fast den kommer. Jag ligger i 2,5 knopström och den kommer när jag pumpar. Lite för lätt. Ska vi se om Allbrighten håller här nu då? Mycket jag kan få äta upp. Nej, låt oss hoppas att vi inte behöver göra det. Ja, det är ingen ultraklass, men en jättefin fisk. Så snabbt driver vi nu. Hur mycket ström är det nu? Det är tung alltså. Jag vet inte vad som är ström och inte. Jag har inte krokat någon stor i sån här ström på väldigt länge alltså. Vad sa du? Det är långt ner igen då. Grattis mannen! Tack! Vad det är kraft, den här fisken också. Ja, det är ingen tror jag. Fan, hur stor är den? Det är ingen 170 va? Ja, det måste börja närma sig. Ja, det kan nog vara 100. Ja, vad fint! Sådär, in i vatten. Jag lämnar på den. Där. God fisk alltså. Jaha, vad sa vi, 162? Jävlar, vad stor! Ja, är du nöjd? Ja. Är du förnöjd då, Daniel? Ja, då. Jag är jävligt förnöjd. Ja, där.
riktig fisk alltså. Grattis man! Ja. Fan vad kul! Fan vad kul! Riktig!